Som gällde för Sverige igår för Rasmus Myrgren seglade hem en peng av samma valör i Laser. Representing Sweden, Rasmus Myrgren. De där jublande nävarna har han längtat efter, Rasmus Myrgren. Han missar ju medalj hårfint i Peking, men igår vanns ett brons som säkert firades i natt. Efter hård men lyckad segling mot närmaste konkurrenten, kroaten Tonči Stipanović. Och här kommer han, Rasmus Myrgren. Bronsmedaljör i de olympiska spelen i London 2012. Och en härlig seglats av göteborgaren Rasmus Myrgren och svensk brons. Härligt! Jag blir så jädra nöjd. Jag har väntat på det här riktigt, riktigt länge. Och det är verkligen på tiden här, känner jag. Jag trodde ju att jag skulle komma hem med medalj redan i Peking. Men då var det ju stolpe ut och då kände jag att nu fasen måste det vara min tur, kände jag. Och det gick vägen och jag blev så fruktansvärt nöjd och glad. En lättnad, Du var lärare framförallt efter OS i Peking som du har tagit med dig och som du har gett den här medaljen. Ja, vad lärde jag mig egentligen då? Då skulle du sälja båten egentligen först. Ja, vad lärde jag mig? Jag vet inte om jag lärde så mycket. Jag blev rätt sur mest och försökte väl kanalisera all den energin fram till det här. Och jag var också riktigt, riktigt sur på kroaten faktiskt. Och cyprioten som tog silver, de gaddade ihop sig här i förrgår och lade in en protest mot mig som avslogs. För att den var inte giltig. De hade ju bara hittat på någonting där och... Så den ilskan och den aggressionen jag hade lyckades jag väl också kanalisera, vilket jag tror gjorde att jag fick dra längsta strået här till slut. Hur svårt är det då att vända en ilska till någonting positivt? Nej, men det jag var så fruktansvärt förbannad den dagen. Så då fick jag vara bra och få vara själv där ett tag och gå in till gymmet och lyfta lite tunga vikter och jogga ner lite grann och få ut tankarna i huvudet. Och sen har jag väl, jag vet inte, släppt det lite grann och fokuserat på att prestera bra bara och att jag vill ha den här jädra medaljen. Nu har du den. Ja, det känns riktigt bra.